nummer 6 i Västerås, Simon Johansson. Vakten ut och plockar ner den där. Ja, riktigt bra och det är mycket fin prestation. Fin boll där till Pontus Hindrikes i Brage. Det är lite dragen i tröjan. Ja. Det var gjorde han det så lagom snyggt här. Den är lång. Och utanför. Fin uttagning av lagkapten Jonas Hellgren där. Och då får han chansen här också. Där har han själv. Och bra läge för nummer 8, Jonas Hellgren. Med en omställning för Västerås igen. Där har vi 1-0. 1-0 till Västerås. Kommer ett snabbt skott där från nummer 20, Adrian Alvarez, som går in till höger om Peter Rosendahl i Brages mål. Så det, vi skriver 1-0 till Västerås. Mm. Snabbt skott bort till hörnet. Jajamän. Fin hörna. Mm. Ja, bra läge igen. Ja, precis. Liksom smiter alldeles utanför stolpen. Brage backar hem med hela laget. Ska vi se, här kommer den. Inåtskruva. Alexander Zetterström nickar bort den. Fin prestation av Alexander Jallov där. Och ett bra skott där, ja. En farlig möjlighet för Västerås. Som är. Bra, Västerås. Spelas lätt förbi jagande Brage som passar lite okontrollerat, känns det som. Andra bollen nu! Nu försöker jag ta lite bra inlägg där. Ute Hedlund! Oj, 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 oj! Det är faktiskt 1-1! Ett självmål får vi se, va? Mm. Det är det. Det var nog lite sämre kommunikation mellan målvakt och mittvakt där. Det är ju sånt som händer, men det är aldrig kul för de som gör det. Men 1-1 i matchen. Det kan ge en ny matchbild igen snart kanske. Vi kanske får se det, ja. Mm. Boll upp mot Anton Lundin, ska vi se. Jag ser det på ett bra sätt. Så näsmatt. Ta sig fram ganska enkelt. Skott ut på Peter Rosendahl. Lite långt bort. På ett fint sätt. Och andra inhoppan, Andreas Hedlund, var den som höll på att få ett avslutsläge. Det kommer ett farligt inlägg. Rose fram igen. Och frispark till Brage. Som att efter Brages byte så har det blivit lite bättre. Men här kommer då Västerås igen med mycket fin läge. Och Peter Rosendahl. Det är en jättefin räddning. Det är Kojar Salimi som hade ett friläge där, skapade på egen hand. Jallov fyller på också. Får bollen och skjuter över. Ja, ja, en omställning för Brage. Vågat. Vågat, men Anton Lundin i Brage. Som får med sig bollen av någon anledning. Och skjuter. Ja, ja, han får med sig. Den där hemifrån. En lång rush. Så att Brage har hittat försvarslinjen lite bättre. Han kommer det. Det är farliga. Lite längre bollar.
för lång. Mycket folk i mitten. Och det är Gustav Sundström som nickar. Oj, här har vi räddning på mållinjen av Enis Metrovic. Nu hoppar Anders Johansson som får den där chansen. Precis, på ett jättefint inlägg från Modasser. Fin chans för Västerås. Offside. Det är vinkat offside först. Nu har vi ett väldigt fint anfall för Västerås. Inspark Brage. Långboll. Mycket Västerås. Och, mycket fin frispark. Stolpen. Stolpen. Kommer här. Här är kamp. Målvakt. Det blåser domarna av. Det vart ingen mer hörna. Matchen slutar 1-1.